går ut i skymningen. Skymningen är bästa jakttiden om man ska jaga morötter. Nu ska vi gå och se om vi kan hitta ett morotsbo. Där. Snödrivan. Där finns nog morotsbon. Här inne här finns det morötter. Jag har med mig mitt morotsvapen. De är lömska. De här morötterna, man får sitta och vänta på att någon tittar upp. Men jag har tid att vänta. Och vänta. Jävlar, han smet. Där fick jag allt en liten rackare. Efter en hel dags jakt har man fått ihop ett par stycken exemplar. Det här, det är en hane. Det ser man på att den är lång och ganska jämngrov. Det här, det är en hona. Den är grov här uppe och smalnar av längre ner. Sen fick jag tag i en sån här liten rackare också. De är rätt skojiga, de är snabba. Och det här, den är ganska gammal. Det ser man på att den är lite stukad. Så den hade ingen chans att komma undan. Nu ska jag visa er lite roligt man kan ha. Jag har lite verktyg här. Nu ska vi se här, vi tar den här gamle först. Sprattlar till din jävel. Mycket gojs i den här. De här gamla har man mest roligt med. De kan man inte äta. Ja, pilla lite du, det är skojigt. Nej, ska man äta så ska man ta de små istället. Nu ska vi se här. Vad fan? Där är han! De där små, men det tar slut fort. Nu ska vi ta en av de större istället. Vi tar den här honan. Nu ska jag lära er hur man flår. Nu ska vi se. Titta, där är en jävel som har fått stånd.
Sen blev det inte mycket kvar av. Håller du dig lugn? Nu ska vi se. De ser ganska roliga ut inuti. Undan med lite fettvävnader. Titta. Åh, hej och bra. Se vad man kan hitta. En liten morotstarm. Med gojset här. Och titta där. En njure. Vi ser om vi kan hitta en till. Ja, där var den lilla rackaren. Ja. Ja, det var en rolig morot det här. Mycket tarmar hade han, ja. Vi ser. Och den, ja. Och den. Det är för att de är vegetarianer. Då har de långa blindtarmar. Fan. Ska vi se. Inte klara här än. Det är 3 stycken kvar. Den där pilskejäveln är nog rolig. Ska vi se här. Han är lite sprallig den här, så han får vi nog bedöva med lite gas. Nu ska vi se vad vi har för något roligt här. Nu ska vi se här. Stygsåg jag hittat här. Fan, ska du spruta ner med din jävel? Nu ska vi lobotomera. Ska vi skära lite fram och tillbaks? Sådär, ja. Och så lite där också. Oj, där sitter det. Ska vi se här. Åh, hej och bra. Titta där. Där fanns det ett och annat. Hoppsan. Åh, långt ner går då. Kladd. Ska vi se här. Det finns något nyttigt här inne. Nej. Nej. Det var inte den rolig längre heller. Nu är det den här. Nu är det dens tur. Till den här ska jag använda tekulan. Nej, men han kissar ner sig. Han kissar ner sig. Vad äcklig den är. Och diarré bajsar ner sig också. Skäms på dig. Jävlar. Det var den det. Nu till den sista. Ska vi göra med den? Fan. Fan, om man skulle äta av han. Ja, det har jag fan aldrig gjort.